Hej! Nu håller jag på att ladda upp en video på YouTube och Facebook när jag ligger och sover. Jag filmade i natt när jag låg och sov. Jag rör på mig mycket. Benen uppe. Så här uppe så här. Många gånger. Och jag sover hela tiden. Så jag är inte vaken förrän klockan 4. Jag vaknar typ klockan 4. Och sen nyser och sådär. Så stänger jag av filmen. Jag pratar före jag sover. Pratar lite hur vad jag gör och sånt. Sen somnar jag. Och sen så sover jag här igen. Och rör på mig mycket. Det var spännande att se. Kika in på min YouTube eller Facebook. Laddar upp. Puss.